Gösta Grekman. Och Björn Bergman, förkortas BB. För här tasklappa Persson angående mordet på Inge Döring. Vill du ha kaffe, mjölk eller någonting att dricka? Ja! Hjälp. Men tyvärr så har vi bara mjölk! Ja, men den här koppen, den är ju tom. Vart var du exakt igår klockan 15.35? Ja, jag var väl ute och gick, vadå? Och du bara råkade stöta på liket. Ja. Vilken är din favoritfärg? Blå. Vad hade du för relation med Inge? Ja, jag visste vem det var som jag... Inte så bra överens med honom, precis. Hur många siffror är alfabetet? Va? Jaså, varför? Ja, han var ju skyldig med pengar. Hur mycket? Ja, 13 000 ungefär. Och nu är han död. Du fattar att jag kan koppla ihop de där två sakerna, va? Ja, men jag fick ju faktiskt tillbaks de pengarna. Ja, så han betalade tillbaks dig? Pengarna? Jag har fått tillbaks pengar. Finns det något mer du tycker vi bör veta om? Inget. Jag hade ju rätt så kort stubin, så jag har aldrig nejtit. Är du ursprungligen från Azerbaijan? Nej. Jaså? Vi behöver ett urinprov, mannen. Vänta, va? Gösta Grekman går och pratar i telefon. Ja, men som jag sa, vi behöver ett urinprov. Och i vad du exakt ska göra detta urinprov, hade du tänkt? Du fick med en kopp, eller hur? Ja, ja. Sissa. Tasklappar gick på toa. Kanske skiter, kissar, vad ni behöver. Möte avslutat. Menar du, mannen? Jo, men alltså själv har jag tänkt på det. Jag har tänkt på det länge, men jag inte liksom vet hur jag ska ta fram det, för att det är ju en ganska känslig sak. Jo, men jag tog det ganska lugnt. Jag sa ju liksom inte att han var en dum, alltså att Palme var dum i huvudet. Jag sa ju liksom att jag skojar ju inte om Palme. Alltså jag var ju snäll. Jag liksom skämtar bara om mordet. Alltså, jag har ingenting emot Palme. Jag själv tycker att det är en lite känslig grej. Jag tycker synd om. Jag tycker det är en tragisk händelse. Ja, men det är liksom inte... Det var ju här har du ring på. Kom ihåg att... Vad heter det? Vi kanske behöver prata med dig mer. Så lämna inte stan eller någonting. Varsågod. Ja. Eller du kanske för hej då. Ja. Hallå. Ja, ingen kom gåendes här genom raksträckan. Det var i skogen där ungefär. Han svängde ner och skulle precis ta en omväg. Sedan han svängde ner skulle han gå genom skogen upp. Och det är ungefär där som mördaren måste ha kommit, ungefär härifrån, liksom upp, alltså. Så att mördaren var här, alltså här. För här blev Inge mördad. Mördaren måste sedan ha sprungit neråt och sen tillbaka för att sedan passera stationen. Det här är stationen. Staten. Alltså... Skitsamma, han gick under där. Och sen så kom Falkenstein upp. Här. Någonstans här. Där. Någonstans där. Han kom där ungefär. Och ja, mötte Tasklappa. Som också var där. Som hade hittat. Precis. Ja, Inge hade... 3 knivhugg i magen och
ett sår på höger hand som vi inte har lyckats identifiera. Nej, jag kan förstå en paus. Nej, alltså, jag tänkte först att vi skulle köra en sån insamling till han, vad heter det, alltså Falkenstein. Han som dog, han var polis, ah, skitsamma, vi ska göra en insamling för han. Ja, men jag har inga pengar. Ja, jag vill bara inte. Du är där, ni frisir. Vackert. Nej. Hallå? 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 Är det här ett bussamtal? Ja då. Ja. Jag måste nog gå nu tyvärr. Alltså. Jävla skrytare. Ja, du då, lilla vännen. Ja, ja visst. Okej, Thor. Gå. Visst. Skit i det här. Det är viktigt. Gå! Oj. Stick. Jag skulle berätta en sak för dig. Vadå för någonting? Alltså när jag skulle gå hem så var det två stycken som stod och skrek på den där i skogen. De snackade om han, eller du vet den där skogen där ingen dög dog. Vad skrek de för något då? Jag skrek till den andra att de skulle knivhugga någon här och där. De skulle knivhugga varandra och så skrek de lite till. Och jag vet inte fan. Vad fan, och det säger du nu? Vad fan håller du på med? Försök dig fan igår! Alltså får jag gå hem nu? Jag är jävligt trött. Nej, det får du verkligen inte. Vi måste ju snacka igenom det här. Nej, det finns inget att diskutera. Thor får gå hem, då får jag gå hem.